kan du öppna, kan du visa för du tagit ut den? Kan du visa mormor, vad har du fått då mormor? Är det en kalianka t-shirt eller? Titta vad fint! Jättefin! Och det här är något. Vad är det på färg på den? Lilla! Lilla, titta på hon kan ju även just lilla. Ja, det var ingen mer. Vad säger man då då? Vad säger man då? Är det stark klock, Melanie? Stod det aceton, eller hur? Vad säger man, Melanie? Tack, mamma. Alltså, du behöver inte mer än det där. Vad säger man? Säger man tack, tack, mormor? Tack, tack. Varsågod. Kan du visa mig igen, vad har du fått då? Elsa tröja. Ja. Är Melanie hungrig? Vad vill du äta då? Mamma, du får inte filma. Ta upp det nu. Ta upp nu, Melanie. Melanie. God natt då, Melanie. Ta upp din mat då. Du kan visa till din mamma. Du kan du visa till din mamma. Vänta, du visar på mig. Yan. Papakita niya sa mama niya. Dito po may Milan eh. Dito po may. Milan, dito po may Milan eh. Diba din yung mama do? Ha? Kike? Dito po. Kay mama hen. Mama hen. Medyo masahaw na. Mumur, jag vill ha den, men sen tog jag pappa. Men jag vill ha båda två. Ayan, superlamig. Ayan. Tapos na ang date namin ni Melanie at saka ni Lani Kay. Hindi ako nakapag-vlog noong kumakain kami dahil ayan, ayaw ni Lani Kay. Ayan, ihatid niya sana ako. Sabi ko, wag na dahil gusto ko rin guys maglakad ano, para man lang makapag-walking kahit mga 10 minutes lang.